Oh ja, yeah. What? Det är indeed måste vi. Helvete. Men först, de dåliga husen. Nu har vi energi och sånt. Eller ja, lite i alla fall. Så vi behöver inte... Jag räcker han! Åh! Åh! Nigga get fucking räckt, mannen. Åh, mitt hjärta. Wow! Nej! Nej. Åh, mitt hjärta. Shit. Ja, nu skriker min bror alltså. Nu snart smäller han. Vi kan börja med att bandagera oss. Helvete, vad tur att vi gick in här. Nu får vi upp vårt HP. Han hade one-hittat oss alltså. Vi ljusar fler. Det låter som någon kommer. Han till... Battery. Vi tar allt sånt här först. Ta allt water så vi kan fixa det sen. Okej. Hur fan hade han denna i bägen? Hur hade han... What? Det är någonting jag inte riktigt fattar än. Hade han något bra vatten? Ser inte ut som denna. Jag förstår inte hur han hade... Hade han... Nej, jag förstår inte riktigt. Om vi... Det är noll skott. Vi använder lite fler bandage. Så. Shit alltså, detta är ju kul. Om ni inte visste så har jag spelat in rätt så länge. Men det blev inte så bra så jag tror jag startar härifrån när jag börjar döda den istället. Using crafting. Vad kan vi crafta då? Bandage, metall. Campfire. Jag tror vi hugger ner träd. Fast jag vill ha den riflen som fan alltså. Kan man... What? Jaha, oj. Jag måste vänta så. Okej, nu förstår jag. Så, om jag droppar den. Kan jag lägga till den där? Okej. Ja, nu förstår jag. Så vi behöver skott nu. Och vi behöver heala oss själva. Vi kan göra det här. Vi behöver... Har jag inga kvar? Bandage. Jag har lite bandage. Som man kan göra. Ja, skitsamma, vi bara gör nå. Use. Okej, vi behöver energi och sånt shit. Vi använder en sån, jag vet inte vad ni gör. Stagnant water. Okej. Just det, jag skickade ner en airdrop så fick jag bara skit. Jag kan lägga till det i slutet. Jag har en pil i huvudet nu. Vi tar det stora huset utanför. Ni har inte sett det än. För... Ja, skitsamma, vi drar dit. Vi kan gå med vår gun så att folk blir rädda. Men vi springer upp här. Det här huset är typ enormt. Så de borde ha någonting. Min energi och min hydration går ner som fan. Vi... Nej, jag vet. Vi har vatten.
Det är nog det viktigaste just nu. Jag går till lärarhuset lite senare när jag har fixat allt. Jag vet att jag har vatten, men man kan göra så att man tar bort alla baciller och sånt shit. Jag kan inte förklara nu, men jag ska visa. Var det inte detta huset? Här var det det då. Jag högg ner träd här innan. Nu ska vi se. Nej, det var inte detta huset heller. What? Då måste det vara detta. Ja, det var det nog. Får jag hoppa in i den bilen? Ja, det var det. Så nu kan vi använda denna. Delete. Nu ska vi se. Wood. Ignitable. Åh, man behöver ha något att sätta eld också med. Ja, men då gör vi en... Då craftar vi en campfire. Så. Campfire. Vad har den sig? Då. Place. Use. Nu, om jag inte har helt fel, kan vi bara lägga in vattnet. Är han efterbliven? Min bror slår, förlåt. Förlåt. Hur? Jag tror det laggar nu också. Jag har ingen aning vad som händer. Jag tror typ min... Nej! Fuck. Okej, okay, jag tror min internet typ eller min bror slog typ i sönder internet eller något. Han bankar skiten ur sitt bord nu. Säpunge. Men jag har ingen aning vad jag ska göra nu. Ljus. Så, okej. Okay. Så. Går det inte... Hur fan sätter man eld på det då? Crafting. Hallå? Så. Jag har ingen aning hur man sätter eld på. Man behöver väl något... något att sätta eld med. Vi kan testa... It looks like you can... Okej, okay, metal bracket. Purified water, okej. Okay. Och hur gör vi det? Purified water. Ni sa det lit campfire. Vad fan litar man? Har jag någonting man kan lita med kanske? Vi använder ett bandage. Detta blir... Vi får nog dricka oss även om det är så stagnant. Det hjälper till lite. Nu är starving också. Vad säger ni? Ja, vi går vidare och ser vad vi hittar. Vi springer in i det stora huset så kan vi hitta... vi har chans till att hitta... Vad heter det? Lite mat och sånt så vi kan få energi. Ja, energi är väl maten då. I guess. Jag kan söka den här bilen. Inget. Okej. Okay. Nej, vi springer upp där uppe. Vissa bilar, om man har tur kanske, man hittar en bil som man kan köra. Scrap metal, det kan vi ta. Nu drar vi upp. Kan man? Ja, det kunde man. Okej, okay, så det är nice med det här spelet. Man kan hoppa upp i saker och sånt. På vissa spel kan man inte det av någon anledning. Police bil. Kan vi köra dem? Vad behöver vi?
Vi har batteri. Okej, vi har inte det vi behöver. Här har jag nog redan varit. Jag hör någon, tror jag. Om jag hade mött någon hade jag nog inte kunnat döda han. Jag tror de hade räckat mig rätt hårt alltså. Jag försöker bara hitta mat. Jag tror inte man precis hittar mat här uppe, men kan ju ha tur. Se om man hittar typ någon medicin. Okej, köket. Tillbaka till köket. Kom igen. Kontrollsen och allt man gör är lite buggigt, men det är inget man stör sig på direkt. Ooh. Fuck. Mitt HP går ner rätt mycket just nu. Vi går ner och ser om vi hittar något. Annars är jag död. Den andra killen, jag tror han lootade det mesta. Eller det kan vara det första utan han lootade. Vi får se. Jag kommer förmodligen dö. Men man ska ha hopp. Jag vet att jag starvar, jag håller på att dö. Jag har seed och sånt, men jag... Är det en fucking katana? What? Okej, fett. Kom igen, hitta mat nu, jag ber. 6 HP, kom igen nu. Really, motherfucker? Okej, här. Fuck. Det är på liv och död, kom igen nu. Har vi ingenting? Blackberry. De hjälper. Oh my god. Nej. Jag hörde en bil eller något. Vi står här och äter. Shit. Det räddade mig nyss. Alltså precis. Holy shit. Det var riktigt nära. Tur att jag kollade inventoryt alltså. Men det var ground coffee alltså. Det kan man till inte göra någonting med. Det är lite stagnant water och så. Dirty ska jag inte dricka. Stagnant är nog det sämsta man ska dricka egentligen. Jag tror jag hörde en bil eller något innan. Empty bottle. Måste man gå till vattnet? Eller ja, det måste man nog. Gå till vattnet för... Eller havet typ för att... För att hitta vatten. Eller för att fylla på vatten. Kan jag inte searcha den? Ja. Inget. Okej, så detta hus... Nej, jag åt fan berries ju. Var kom vi ifrån för det första? Vi kom därifrån, okej. Då lutar vi här borta. Om bilden är bra förresten får ni gärna skriva det för... Eller ni får gärna skriva vad ni tycker om bilden menar. För jag spelade med Deke Story som jag sa. Eller jag vet inte om jag sa det efteråt, men jag spelade med Deke Story. För mitt... min 144Hz-skärm är sönder. Och... den hade HDMI. Mina andra skärmar har inte HDMI. Så jag kan inte filma med i Remedian då.
Men jag ska fixa den andra skärmen, jag ska lämna in den. Så. Ja. File cabinet. Det ser lootat ut. Jag tror han har lootat det mesta han är döda. Jag tänkte om det kan vara respawnat. Eller han kan inte ens vara här. Men tydligen så var han det. Jag tror faktiskt att han hade gett lite hopp också. Eller vad heter det? Han behövde... Combat knife. Den väger typ inget. Durability. Min är nästan helt... Okej. Okay. Vänta, va? Wildlife. Oh! Empty. Men då. Vi letar efter ett djur som vi kan döda. Vänta, tog inte bow? Bow. Ja, okej, okay, det jag hör är inte en bil, det är airdrop. Jag tycker vi går hit där vi dödar killen. Jag tror det var i det huset. För jag tog till inte upp bowen. Och den behöver vi för att döda djur. Eller ja, jag tror man behöver det i alla fall. Har du dispanat? Nej, jag måste tätt. Han är en snubbe. Han snackar i voice chatten också. Jag tror att det var han som lutade det sista. Han kan vara här uppe. Hello? Where are you, bitch? Jag har ingen aning var han är. Nej, vi springer into the woods. Eller när vi tar husen här borta, fuck it. Hoppas på att vi hittar någonting som... någon mat eller något. Oh shit. Jag blev träffad. Mitt HP laddas upp tydligen. Vad blev jag träffad av? Jag tror jag ser honom på taket där borta. Nej, jag ska fan inte pika. Really? Bow. Jag måste döda den. Tog inte upp bow. Jag tror jag la bowen. What? Fuck. Jag har inte varit här inne. Vi får hoppas på det bästa nu alltså. För jag dör när som helst. Om ni ser längst ner till höger så är jag riktigt nära på att dö. Har ni några tips om det här spelet får ni gärna skriva det. För det här är skitkul ju. Bara att komma in i combat är som man bara fuck. Nej. Stay there, bit. Dude, I'm friendly. Just kidding, bitch! If you don't stop, I will shoot you, dude! Really? Okay, I'll shoot you. I'll shoot you, bro. Jag har ingen skott. Ah, faggot. Get the fuck out. Fan att jag attackerar han, nu kommer vi dö ju! Han ska inte få våra items i alla fall, vi måste gömma oss. Eller? Ah!
Okej, vi är döda. Nej, men det är jävligt kul. Bara lite svårt att hitta mat, kanske. I och med att det här var min första run, så kan jag ju ingenting, så det kan vara jättelätt att hitta mat egentligen. Men där dör jag. Kan jag dö? Hallå? Jag vill dö här så att ingen hittar looten, liksom. Okej. Okay. Nej, men det var allt för mig. Jag vill... Har ni tips på det här spelet så skriv gärna dem, för... det har varit kul att fatta hur man får mat och sånt, liksom. Men vad jag tyckte om det här spelet än så länge var att det är sjukt kul. Jag kommer ladda upp mycket mer av det här om eller ja, förmodligen kommer jag ladda upp mycket mer av det här. Så vi hörs. Hej.